Nu förstår ni, så tänker vi avsluta den här kvällen tillsammans med The Tigers. Och jag pratade med Benny alldeles nyss och han lovade att de kommer att spela den bästa gitarrlåt som någonsin har spelats in på skiva. Nämligen Plättlaggen. Och den har vi väntat på hela kvällen, eller hur? Som sagt, ja, tack ska ni ha för att ni kom hit. Ni behöver inte gå hem än. De kommer att köra en stund till och ta det lugnt bara och koppla av och njut av det här. Jag hoppas ni har haft det trevligt. Om vi gör om det här om ett år, kommer ni tillbaka då? Vad bra! Tack så mycket, nu kommer The Tigers! Vi ska ta och fortsätta nu när vi har nästan mörkret har inträtt. Så ska vi ta en låt som handlar om spökryttaren. En låt som då heter Those Riders in the Sky. Thank you.
Bra, Bökka. Det var Man of Mystery.